Och jag heter Julia. Jag är lärare i svenska. Jag älskar mitt jobb och jag älskar mina elever. Varje dag kommer jag till skolan med hopp. Jag vill att mina elever ska lära sig svenska. Jag vill att de ska prata med självförtroende. Men det finns ett stort problem. Mina elever pratar inte svenska. De läser, de skriver, de lär sig grammatik. De memorerar långa ordlistor. Men när de behöver prata blir de helt stumma. En elev försöker svara på svenska, men efter 2 ord stannar han och byter till spanska. En annan elev förstår min fråga, men kan inte svara. Han tittar ner i sin bok och säger: "Jag vet inte hur." Varje dag ser jag samma rädsla i deras ansikten. De studerar så mycket, men de använder inte språket. Och det gör mig ledsen. En eftermiddag sitter jag i lärarrummet med en kopp kaffe. Min kollega Lukas sitter bredvid mig. Han ser trött ut. Jag frågar: "Vad är det som är fel?" Han suckar. "Mina elever pratar inte", säger han. "De bara memorerar ord." Jag nickar långsamt. "Mina elever är likadana", säger jag. En stund sitter vi båda tysta. Sedan säger jag: "Kanske måste vi ändra sättet vi undervisar på." Lukas skrattar lite. "Ändra?" säger han. "Julia, rektorn kommer aldrig att tillåta det." Jag vet att han har rätt. Vår skola har strikta regler. Vi måste följa läroboken. Eleverna måste göra grammatikövningar. De måste skriva av ord. De måste bli klara med varje kapitel. Men något inom mig känner ilska, för läroboken räcker inte. Den kvällen kan jag inte sova. Jag ligger i sängen och tänker på mina elever. Varför kan de förklara grammatikregler men inte beställa en kopp kaffe på svenska? Varför kan de läsa en dialog men inte ha ett riktigt samtal? Varför kan de så många ord men ändå vara rädda för att använda dem? Jag sätter mig upp i sängen. Jag vet att jag måste prova något annorlunda. Nästa morgon går jag in i klassrummet med en ny plan. Mina elever öppnar sina böcker, men jag räcker upp handen. "Idag", säger jag, "inga böcker." De ser förvirrade ut. "Inga böcker?" frågar en flicka. Jag ler. "Inga böcker. Idag ska vi prata." Jag vänder mig mot tavlan och skriver: "På flygplatsen." Eleverna tittar nervöst på varandra. "Vad ska vi göra?" frågar en pojke. Jag säger: "Föreställ er att ni är på en flygplats. Ni behöver er biljett. Ni måste hitta säkerhetskontrollen. Ni måste hitta er gat. Så nu ska vi öva." En pojke som heter Carlos
räcker upp handen. Men lärare, säger han, vi kan inte orden. Det är okej, säger jag. Vi lär oss dem tillsammans. Jag skriver den första meningen på tavlan. Ursäkta, var är min goat? Upprepa efter mig, säger jag. Klassen upprepar tyst. Ursäkta, var är min gate? Först är deras röster svaga. Då ler jag och säger en gång till. De upprepar igen. Den här gången är deras röster högre. Sedan skriver jag en ny mening. Jag behöver min biljett, tack. De upprepar. Sedan en till. Var är säkerhetskontrollen? De upprepar igen. För första gången på många veckor läser mina elever inte bara svenska. De pratar svenska. Jag känner mig glad. Jag känner hopp. Plötsligt öppnas klassrumsdörren. Jag stelnar till. Rektorn står där. Han har armarna i kors. Hans ansikte är allvarligt. Eleverna blir tysta. Han tittar på tavlan. Sedan tittar han på mig. Julia, säger han, vad håller du på med? Mitt hjärta börjar slå snabbt. Jag försöker behålla lugnet. Jag undervisar i svenska, säger jag. Han tittar på tavlan igen. Det här finns inte i läroboken. Jag sväljer. Nej, säger jag, men eleverna behöver prata. De kan orden, men de kan inte använda dem. De behöver verkliga situationer. Rektorns ansikte förändras inte. Skolan har regler, säger han. Följ läroboken, gör övningarna. Rummet blir helt tyst. Sedan hörs en liten röst. Men vi tycker om det här, herr rektor. Det är Anna. Anna är den blygaste flickan i klassen. Hon pratar nästan aldrig, men nu tittar hon på rektorn med modiga ögon. Rektorn tittar på henne och sedan på mig. Han suckar. Julia, säger han, kom till mitt kontor efter lektionen. Sedan går han. Dörren stängs. Ingen rör sig. Sedan viskar Carlos. Lärare, är du i trubbel? Jag tvingar fram ett litet leende. Oroa er inte, säger jag. Nu fortsätter vi. En stund är eleverna tysta. Sedan börjar de långsamt le. Vi fortsätter lektionen. Ursäkta, var är min gate? Ditt flyg går från gate 12. Var är säkerhetskontrollen? Säkerhetskontrollen är där borta. Deras röster blir starkare. De gör misstag, men de fortsätter att prata. Och det är det som betyder mest. När klockan ringer är lektionen slut. Jag samlar ihop mina saker och går till rektorns kontor. Mina händer är kalla. Där inne sitter rektorn bakom sitt skrivbord. Sätt dig, säger han. Jag sätter mig. Han tittar noggrant på mig.
Julia, säger han, jag förstår ditt engagemang, men den här skolan har regler. Vi använder läroböcker, vi följer undervisningsplanen. Jag nickar, men inom mig skriker mitt hjärta. Läroböckerna hjälper dem inte att prata, säger jag. Han suckar. Det är inte ditt beslut. Du måste undervisa på det sätt som vi säger. Jag tittar på honom. Min röst skakar, men jag talar. Jag kan inte. Han rynkar pannan. Vad sa du? Jag tar ett djupt andetag. Jag kan inte undervisa så här längre. Det fungerar inte. Mina elever lärde sig mer idag än de gjort på flera veckor. De pratade svenska. De var inte rädda. Rektorn lutar sig tillbaka i stolen. Under en lång stund säger han ingenting. Sedan säger han, du tar en stor risk, Julia. Jag vet, svarar jag. Han trummar med fingrarna på skrivbordet. Om du fortsätter på det här sättet kan det få konsekvenser. Jag håller andan. Vilka konsekvenser? Han svarar inte. Han reser sig och säger, gå hem, Julia. Tänk noga på vad du gör. Jag reser mig också. Mina ben känns svaga, men mitt hjärta känns starkt. Jag går mot dörren. Innan jag går vänder jag mig om och säger, jag vet redan mitt svar. Rektorn säger ingenting. Jag går ut från hans kontor. Mitt hjärta rusar. Mitt huvud är fullt av frågor. Men en sak är klar. Jag kan inte gå tillbaka till det gamla sättet. Inte nu. Inte efter att ha sett mina elever prata. Nästa morgon går jag in i mitt klassrum med ett nervöst hjärta. Mina händer skakar. Tänk om rektorn tittar igen. Tänk om han blir arg. Tänk om jag förlorar mitt jobb. Men sedan ser jag mina elever. De sitter redan på sina platser och väntar på mig. Deras ögon lyser. De ser förväntansfulla ut, inte uttråkade. Anna ler och frågar. Lärare, ska vi öva igen idag? Jag tittar mot dörren. Ingen rektor, ingen som tittar. Jag tar ett djupt andetag och ler. Ja, säger jag. Idag ska vi öva igen. Eleverna ser glada ut. Jag går fram till tavlan och skriver. På hotellet. Eleverna viskar till varandra. Jag känner deras entusiasm. Jag vänder mig mot Carlos. Carlos, du är en turist. Du kommer till ett hotell. Du behöver ett rum. Carlos reser sig långsamt. Han ser nervös ut. Hej, säger han. Jag behöver ett rum. Jag nickar. Bra,
Nu ska vi använda shadowing. Jag säger meningen långsamt och tydligt. Hej, jag behöver ett rum. Carlos lyssnade noggrant. Sedan upprepade han efter mig. Hej, jag behöver ett rum. Hans röst var starkare nu. Jag log. Bra, en gång till. Säg det med självförtroende. Carlos ställde sig rakare. Hej, jag behöver ett rum. Klassen applåderade. Carlos låg och jag kände glädje inom mig. De lärde sig inte bara svenska. De pratade svenska. Sedan spelade jag upp en kort hörövning. Det var ett enkelt samtal vid incheckningen på ett hotell. Eleverna lyssnade noggrant. Jag stoppade ljudet och frågade: vad sa receptionisten? Anna räckte upp handen. Hon sa: har du en bokning? Ja, sa jag. Mycket bra. Sedan gav jag klassen en kort dialog att läsa högt. 2 elever reste sig och läste replikerna. Först var deras röster tysta och osäkra, men efter några meningar blev de starkare. Sedan sa jag: nu ska vi prova total språkinlevelse. Eleverna tittade på mig. Jag pekade mot dörren. Från och med nu bara svenska. Föreställer att vi är inne på ett hotell. Ingen spanska. Några elever såg rädda ut. Men sedan log Anna. Okej, lärare. Hon vände sig mot Carlos och sa: hej, har du en bokning? Carlos tvekade. Sedan tog han ett djupt andetag. Ja, sa han, för 3 nätter. Klassen applåderade igen. Mitt hjärta var fullt av glädje. De klarade det. De pratade verkligen svenska. Plötsligt öppnades klassrumsdörren. Jag stelnade till. Men det var inte rektorn. Det var min kollega herr Lukas. Han såg sig omkring i klassrummet med ett allvarligt ansikte. Julia, sa han, vad håller du på med? Jag svalde. Jag undervisar i svenska. Han tittade på tavlan. Du använder inte läroboken. Jag korsade armarna lugnt. Nej, det gör jag inte. Lukas tittade på eleverna. Alla tittade på oss. Sedan skakade han på huvudet. Du är modig, Julia, men det här är farligt. Jag sänkte rösten. Titta på dem, Lukas. De lär sig, de pratar, de är inte rädda längre. Lukas såg sig omkring i klassrummet igen. Han såg eleverna luta sig fram i sina stolar. Han såg deras leenden och han såg deras entusiasm. En stund sa han ingenting. Sedan överraskade han mig. Han tog ett steg fram och sa: Okej, låt mig prova. Klassen drog efter andan. Jag blinkade. Va? Lukas låg lite.
Jag vill se om din metod fungerar. Han vände sig mot Carlos. Jag är hotellreceptionisten, sa han. God kväll, herren. Hur kan jag hjälpa dig? Carlos ögon blev stora. Sedan tittade han på mig. Jag nickade. Carlos tog ett djupt andetag. Hej, jag behöver ett rum. Lucas nickade. För hur många nätter? Carlos såg osäker ut. Jag viskade 3 nätter. Carlos vände sig tillbaka mot Lucas. För 3 nätter. Lucas log. Mycket bra. Eleverna jublade. Jag kände hur mitt hjärta började slå snabbare. Lucas hjälpte mig. Kanske var jag inte ensam. Men då öppnades dörren igen. Den här gången var det rektorn. Hela rummet blev tyst. Han stod i dörröppningen och tittade på Lucas, sedan på mig och därefter på eleverna. Ingen rörde sig. Han gick in i klassrummet och tittade på tavlan. På hotellet, läste han. Sedan tittade han på klassen. Vad är det här? Ingen svarade. Sedan räckte Anna, den blygaste flickan i klassrummet, långsamt upp handen. Hon reste sig. Hennes röst var svag men tydlig. Det här är svenska, herr rektor. Det kändes som om hela rummet frös till is. Rektorns ansikte förändrades inte. Han tittade på mig. Julia, kom till mitt kontor nu. Det knöt sig i magen. Jag samlade långsamt ihop mina saker. När jag gick mot dörren kände jag en hand röra vid min arm. Det var Anna. Lärare, viskade hon. Jag vill lära mig på det här sättet. Snälla, sluta inte. Jag log mot henne, men inom mig var jag rädd. Jag följde efter rektorn till hans kontor. Mitt hjärta slog snabbt. Han satte sig bakom sitt skrivbord och trummade med fingrarna på bordet. Julia, sa han, jag sa åt dig att följa läroboken. Hans röst var lugn, men jag kunde känna spänningen. Jag tog ett djupt andetag. Herr rektor, läroboken räcker inte. Eleverna behöver prata svenska. De behöver verkliga situationer. Han lutade sig tillbaka. Och du tycker att ditt sätt är bättre? Jag tvekade. Sedan nickade jag. Ja. Rektorn suckade. Vet du hur många lärare som har försökt förändra den här skolan? Jag sa ingenting. Och vet du vad som hände med dem? Jag skakade på huvudet. Han tittade på mig. De arbetar inte här längre. En kall känsla spred sig genom bröstet. Menade han att jag skulle förlora mitt jobb? Innan jag hann svara knackade någon på dörren. Rektorn rynkade pannan. Kom in! Dörren öppnades. Det var Lucas. Han såg allvarlig ut. Herr rektor, sa han. Jag behöver säga något.
Rektorn höjde ett ögonbryn. Lukas, det här är ett privat möte. Jag vet, sa Lukas, men jag var i Julias klass idag och jag såg något viktigt. Han tittade på mig och sedan tillbaka på rektorn. Eleverna pratade svenska, de kopierade inte, de läste inte bara. De pratade, de var självsäkra. Jag har aldrig sett dem så tidigare. Rektorn tittade på honom. Så nu är du också en del av det här? Lukas nickade. Ja. En stund sa ingen någonting. Sedan reste sig rektorn och gick fram till fönstret. Han hade händerna bakom ryggen. Den här skolan har använt samma metod i många år, sa han långsamt. Vi har regler av en anledning. Sedan vände han sig om. Men jag kan inte ignorera resultaten. Jag höll nästan andan. Vad menar ni? Frågade jag. Han gick tillbaka till skrivbordet. Jag ska observera en lektion till, sa han. Om jag ser verkliga framsteg ska jag överväga din metod. Sedan blev hans blick allvarlig igen. Men om jag inte ser några framsteg går du tillbaka till läroboken. Mina händer skakade. Det här var min chans. Men det var också mitt prov. Nästa morgon stod jag framför min klass med kalla händer. Mitt hjärta slog snabbt. Det här var dagen. Rektorn tittade på. Om den här lektionen misslyckades skulle jag förlora min chans. Jag tittade mot dörren. Rektorn stod där med armarna i kors. Herr Lukas stod bredvid honom. Eleverna tittade på mig med nervösa ansikten. De visste att den här lektionen var viktig. Jag tvingade fram ett leende. God morgon klassen. God morgon lärare, svarade de. Deras röster var högre än vanligt. Jag tog ett djupt andetag och skrev på tavlan. På restaurangen eleverna viskade till varandra. De såg förväntansfulla ut. Jag vände mig om och sa: Idag är ni på en restaurang. Ni ska beställa mat. Ni ska be om menyn. Ni ska be om notan och ni ska prata svenska. Carlos räckte upp handen. Lärare, tänk om vi gör misstag. Jag log. Misstag är bra, Carlos. Misstag betyder att du försöker. Misstag hjälper dig att lära dig. Sedan började jag aktiviteten. Anna skulle vara servitris. Carlos skulle vara kund. Hela klassen tittade. Anna reste sig först. Hennes röst var låg, men tydlig. Hej, välkommen, får jag ta din beställning? Carlos såg nervös ut. Han tittade på tavlan. Sedan tittade han på mig. Jag nickade långsamt. Kom igen, Carlos, tänkte jag. Du klarar det här. Han tog ett djupt andetag. Ja,
sa han. Jag vill ha en hamburgare och apelsinjuice. Klassen applåderade. Carlos log. Sedan hörde jag ett svagt ljud vid dörren. Jag tittade dit. Rektorn log. Bara lite, men han log. Sedan hände något oväntat. Rektorn tog ett steg fram. Hela klassen blev tyst. Han tittade på Anna, drog fram en stol och satte sig. Han harklade sig. Ursäkta, servitris, sa han. Får jag se menyn? Eleverna stirrade på honom med stora ögon. Var det här på riktigt? Deltog rektorn i lektionen? Anna stelnade till ett ögonblick. Hon tittade på mig. Jag gav henne en liten nick. Hon tog ett andetag och sa: Ja, herr rektor, här är menyn. Rektorn låtsades läsa den. Vad rekommenderar du? Frågade han. Anna tittade på tavlan. Hon letade efter orden. Ett ögonblick trodde jag att hon skulle ge upp. Men sedan log hon. Pizzan är väldigt god, sa hon. Eleverna drog efter andan. Anna hade pratat svenska med rektorn. Rektorn nickade. Okej, sa han. Jag tar pizzan och en läsk. Anna låtsades skriva ner beställningen. En pizza och en läsk. Något mer? Nej, sa rektorn. Det är allt. Tack. Eleverna såg upprymda ut. Några av dem viskade till varandra. Jag stod helt stilla. Jag visste inte vad som skulle hända härnäst. Sedan reste sig rektorn och tittade på mig. Julia, sa han, kom till mitt kontor. Det knöt sig i magen. Jag nickade. När jag gick ut kände jag alla elevers blickar på mig. Lukas gav mig en liten nick ute i korridoren, men jag var fortfarande nervös. Var det bra? Var det dåligt? Jag följde efter rektorn till hans kontor. När vi kom in stängde han dörren. Han satte sig bakom sitt skrivbord och tittade på mig. Ett ögonblick trodde jag att det här var slutet. Sedan sa han: Julia, vet du hur länge jag har arbetat på den här skolan? Jag skakade på huvudet. 25 år, sa han. Han suckade. I 25 år har vi använt samma metod. Läroböcker, grammatikövningar, ordlistor. Han gjorde en paus och i 25 år har många elever lämnat den här skolan utan att kunna prata svenska ordentligt. Mitt hjärta hoppade till. Herr rektor, började jag. Han höjde handen försiktigt. Idag såg jag något annorlunda, sa han. Jag såg elever prata, jag såg mod, jag såg verkligt lärande. Jag höll andan. Han lutade sig tillbaka i stolen. Julia, jag är inte lätt att övertyga, men idag övertygade du mig. Jag blinkade. Gjorde jag?
Han nickade. Ja, din metod fungerar. Eleverna var aktiva. De tänkte. De använde svenska, inte bara memorerade den. En våg av lättnad fyllde mitt bröst. För ett ögonblick kunde jag inte säga ett ord. Sedan blev hans ansikte allvarligt igen. Men, sa han och höjde ett finger, det betyder inte att du får göra precis som du vill. Du måste ha struktur, du måste ha en tydlig plan. Jag nickade snabbt. Självklart, herr rektor. Jag ska planera lektionerna noggrant. Jag ska ta med ordförråd, grammatik, hörförståelse, läsning och muntlig träning. Han tittade på mig en stund. Sedan nickade han. Okej, du har tillåtelse att fortsätta. Jag kände att jag äntligen kunde andas igen. Tack, herr rektor. Han vinkade lätt med handen. Tacka mig inte än. Det här är ett experiment. Om eleverna förbättras ska vi prata om att använda den här metoden i andra klasser. Om de inte förbättras går vi tillbaka till läroboken. Jag log. De kommer att förbättras, herr rektor. Det lovar jag. Han tittade på mig och sa: Gå tillbaka till din klass, Julia. Gör ditt jobb. Jag lämnade kontoret. Den här gången slog mitt hjärta snabbt, inte av rädsla utan av glädje. I korridoren väntade Lukas. Han höjde ett ögonbryn. Nå? Jag log. Vi klarade det. Hans ögon blev stora. På riktigt? På riktigt? Han skrattade tyst och skakade på huvudet. Jag kan inte tro det. Jag öppnade dörren till klassrummet. Eleverna reste sig snabbt. Lärare, vad hände? Frågade Anna. Jag skrattade. Vi vann. Klassen jublade. Anna klappade händerna. Carlos höjde näven i luften. Jag gick fram till tavlan och skrev 2 stora ord. Låt oss prata. Sedan vände jag mig mot dem. Okej, klassen. Idag åker vi till flygplatsen. De skrattade, de var redo. Och för första gången visste jag att de verkligen lärde sig svenska. Efter lektionen satt jag ensam vid mitt skrivbord och tog ett djupt andetag. Idag var en seger. Men det var inte bara min seger. Det var deras. Jag tänkte på Anna, den blyga flickan som nästan aldrig pratade, men som idag beställde mat på svenska. Jag tänkte på Carlos som en gång sa: jag vet inte hur. Men nu pratade han med självförtroende. Jag tänkte på Lukas som först tvivlade på mig men sedan stod vid min sida. Och jag tänkte på mig själv. Jag hade varit rädd. Jag var nära att ge upp. Jag var nära att följa reglerna trots att jag visste att de inte hjälpte mina elever. Men lärande handlar inte om rädsla. Lärande handlar om att försöka. Att prata, att göra misstag.
och att försöka igen. Jag log och såg mig omkring i det tomma klassrummet. Att undervisa handlar inte bara om böcker. Att undervisa handlar om att öppna dörrar. Idag öppnade jag en dörr för mina elever. Och nu var de redo att gå igenom den. Tack för att du tittade på hela berättelsen. Om du stannade kvar ända till slutet är jag verkligen tacksam. Julias berättelse lär oss något viktigt. Att lära sig ett språk handlar inte bara om böcker, grammatik och att memorera ord. Det verkliga lärandet börjar när vi vågar prata, göra misstag och försöka igen med självförtroende. Nu har jag en liten övning till dig. Dagens svenska ord är mod, courage. Skriv en enkel svensk mening i kommentarerna med ordet mod. Till exempel, jag har mod. Eller, mod hjälper mig att prata svenska. Berätta också, tycker du att det bästa sättet att lära sig ett språk är att prata? Ja eller nej? Om den här berättelsen hjälpte dig att öva din hörförståelse i svenska, prenumerera gärna på Swedish Tales för fler enkla berättelser på svenska. Fortsätt lyssna, fortsätt öva och vi ses i nästa berättelse. Hej då!